Hejsan allihopa och välkomna till Arsenal. Men jag kallar Roblox Counter-Strike. Så hoppas jag inte det läcka idag. Jag hade lite problem med livestreamen igår. Ja, jag är för Team Blue. Team Blue all the way. Så får vi se hur det kommer gå. Oh, där fick jag första killen. Det var... de var där. Det går okej. Jag bara inte kommer för nära dem nu. Nej, han Rocket Launcher, Bazooka eller vad det heter. En missilskytare. Kan vi kalla den. Får vi lite kolla lite omkring. Ingen här. Varför kan jag inte hitta någon? Låter det någon här? Nej, det var fast. Jo, där kan jag gå igenom. Han presenter. Fick double kill där. Den är dåligt. Oh, där såg jag en missil. Håll upp och det går bra just nu. Ah, så gick ni inte längre. Okej, okay. Vänta. Kan jag se hur många jag fick där? Give me that, give me that, give me that. Var finns jag någonstans där? Jag fick 7 utan att dö. Det är inte dåligt. Jag gick och se det topp med skärmen också. En gång med dem går det bra, andra gången så går det inte så bra. Vad är det? Jag fick lul på den. Oh, det var många där. Det var ändå bra på. Får vi se om vi hittar någon här. Jag vill prova alltid vara på Team Blows för att inte förvirra det för mycket. Oh, jag fick honom. Jag ramde honom. Jag ser ingen. Kan man gå igenom här? Nej, kan man inte. Det var inte så bra. Jag ska den här vägen. Se om det är någon röd här. Okej. Det är en... Jag trodde jag får honom där. Ja, för att komma in i mitt i matchen och så lägg nummer 3, det är absolut inte dåligt. Kan jag lilla dem här. Det är en sniper. Inte gå för nära med sniper, det är väldigt svårt. Ja, det är min första svenska video med nya kameran, så ni bättre kan se mig. Missade. Jag fick om in det tyvärr. Ska vi se, den är lite lång som den här pistolen. Oh, det är en laser där. Nu Nemesis. Var är jag? Där är jag. Och vi har en fia med bacon har idag. Och så är det. Och en som ser väldigt lik ut mig. Fick dig. Jag hade brug för den. Jag var skadad. Titt kom in och skadade mig fem och så dödade han mig. Vad händer om jag... Okej, jag dödade mig själv då. Jag ska lite dubbelchecka, jag har aldrig prövd att hoppa ner. Så jag har lyft bak på laserpistolen så jag borde få ett kill till snart. Den där, så har vi tillbaka igen. Där var en. Då är ni ser, jag kom på sidan. Oh no, jag gillar inte sniper. Det är inte bra med sniper, absolut inte. Den där kan jag springa fram med kniv.
Ja, just bredvid hans huvud. Det ser jag jättedåligt med snipern. Jag får det här med kniv. Jag skulle skjuta. Okej. Ta fia, det är inte så dåligt. Så hittar vi nå en map till. Så kan ni också se hur jag faktiskt ser ut inne i spelet. För det ansiktet ni kan se där uppe i toppen är inte så jag ser ut i spelet. Jag har lite andra. Sådant ser ut. Jag är piraten. Lästa boulevarden. Alltså den sal fyra lag. Boulevard med kitchen chaos. Örat nära varandra. Får vi se vad fint det blir. Nu är det kitchen chaos att leda. Det blir kitchen chaos. Jag vill upp. Blodlock. Okej, jag ser inget. Vad är jag? Här är jag. Den var faktiskt rätt grym. Jag vill ju runt. Okej, när de ser chaos så tror jag gärna på det. För där jag hittar ingen huvud eller svans i den här mappen just nu. Sen vi hittar någon röda. Där kom in på vit mig. Jag såg ingen. Ja, det ställer sig alla dunga i det inne hörnet. Eller hur var man här? Vi ser vad står det. Inte sett mig. Okej, medan fick jag level upp där. Så jag fick snipern. Jag ramte han på vilken nivå. Okej, de fick mig. Han ramlade i vattnet. Kom så. Jag vet att fortfarande är in där inne. Oj, där blir jag skuldig ut. Står jag här istället. Jag fick den nog inte. Jag lägger på. Det är lite, det är inte så dåligt. Har den. Fick jag han ut av världen. Jag har honom med också. Damn it. Vad står jag? Okej, jag är här. Okej, man kan skjuta igenom där, det vet jag inte. Okej. Ja, den fick vara samma lite, men jag tror ändå något annat. Oj, nu ramlade ni. Det var inte en del av planen. Absolut inte fram på. In på deras lag. Det var absolut inte planen. Kan jag gömma henne? Ja, det är fick där.
Dammit, jag fick inte... Varför ni på halv liv? Reloada så jag hoppar ni. Attack, attack, attack! Ja, den så vi är in i lille steam. Okej, då är jag välkomna. Om han hade kört gunnen då. Nej, nog tog med en kniv. Gick så bra så väldigt snabbt så gick det väldigt dåligt. Jag fick dem en kniv. Fan topp 3, jag är lång. Ja, den där. Kommer lite igång. Så är vi tillbaka på rätt spår igen. Thank you! En kniv. Nej, jag hade kniv. Jag tar kniv var sista vapnet. Det var det. Ah, jag skadade inte. Okej. Men tack så mycket för att du såg den här videon. Gilla, dela, subscriba. Ny video vad ni ska... Eller prenumerera tror jag ni kallar det i Sverige. Jag är lite osäker. Okej. Men i alla fall så är det en grej jag säger och det är ju. Hej då!